Ja, Daniel Aunen på väg tillbaks här. Spelade andra U21-matchen men haltar lite nu. Hur är det fatt? Nej, men det var så jävla varmt på konstgräset bara. Det var bara det. Mm. Så det var inget annat. Hur är statusen nu? Kan du berätta? Nu har du fått två delar av matcher i alla fall. Nej, nu, idag kändes det mycket bättre än sist. Sist började jag efter 10 minuter. Idag tog det i alla fall 45. Nej, men det känns mycket bättre. Nu har jag hunnit träna lite med, så nu, timing och sånt börjar komma mer och mer. Men det är klart man har en liten bit kvar, men det är bättre. Men kroppen, liksom skadan, är helt läkt nu, känns det? Ja, den bara försvann direkt. Vad tror du då om du ska förutspå när du kan vara tillbaks i A-laget? Ja, jag vill vara med i truppen på lördag, så jag hoppas det. Jag står till förfogande för det, så vi får se sen. Men jag är redo i alla fall, men sen är det upp till tränarna också. Hur har det varit? Du har ju haft nästan rekord i skador sen du kom till Sirius, är känslan. Ja, det känns som att jag aldrig varit skadad innan, typ, men nu tror jag det var sista faktiskt. Nu, någon gång tar det ju slut liksom. Och i år kändes det jävligt bra i början av säsongen och sånt, och sen fick jag den här skiten. Men det känns bättre nu när vi går över på gräs och sånt där. Det är inte samma grej som springer runt på katastrofala löten här. Så det är skönt. Vad säger du om din insats i dagens match? Det kändes rätt bra faktiskt. Första 35-40 var väl bra, sen tröttnade jag. Men låg bakom ett fint mål vi gjorde där och sådär, så det stärker självförtroendet att man är delaktig liksom. Sen hade jag några fina framspelningar sådär, men visst, man hade, ja, jag ger klart godkänt, men sen kunde man tryckt mer i djupet, men det hade man inte kraft till riktigt. Sirius, säsongstart, du som har sett från sidan, vad säger du om den? En okej match, en riktigt bra match och en okej match. Det är så, vi hade några chanser mot Frej och hade vi satt en boll där som har sagt att det var en bra match, 1-0 borta liksom, men vi är ju nollan och sådär efter tre matcher, så det är gött. Yeah.